Det jobbiga är, när man har du vet i X-mode, eller trycker på X, så den typ står stilla. Ja. Då börjar den typ glida i sidan och sånt, och det gillar jag fan inte. Det är mycket enklare när jag försöker, den bara, vad gör du nu? Fyller på Har du bensin. bensin på dig? Ja. Ja, ja. Vad kostar en bensindunk? Typ 1000 spänn. Lätt. Vill du försöka flyga? Vad gör du, Adam?